would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild. Det var din stora lycka. En upptoppa fågel. Jag tror det är sant. Hellcare, den är för handgjord. Handsida. Vad fin. Vad käftig jag den är. Det fanns ju för kört. Det såg jag bland svampar. Här fanns det lite likadana. Ja. Den är en sädesärla. Sädesärla. Som toppen får i. Nej. Innan du öppnar. Jo. Den blir svårare. Tack. Nej, stopp. Vilken bemärkelsedag. Ja. Det är ju inte kropp. Tjena, man bara fyller en gång. Ja. Ja, men det är hundarna fyller 400 år. Ja, 400 år. Ja. Så är det. Ja. Fan vad man har hund. Nej, det gör de inte. Nej, men. Jag vet vad det är. Liten lugn stund. Nej, nu kommer känslorna. Nu är det kört. Men vi testar inte ikväll. Stöven. Vilken grej. Tack snälla. Jag tror att det är ett papper från Amerika. Om man är det. Nu kör vi. Jo, den kommer till smyg. Det är inte kyrt på plats. 11 miljoner dollar. Kom igen nu. Det här är rikmagasinet. Inslaget då. Vad är detta? Det här. Man ska kolla det. Den är stark, man får inte köra lite större än den andra. Det är inte så jävligt. Det är din gamla silvertejp. Kolla på stjärnorna! Åh oh, jävlar! Vilken grej! Va?
den man som ska sköta de anhöriga eller sköterskan som tar själv. Ja, då kör vi på dig idag. Nej, tack. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i underbron. Jag visst ska leva, jag visst ska leva. Ja, vi ska leva ut i undrade år. Skål på er allihopa och välkomna hit och tack för alla fina presenter. Det här kommer jag aldrig glömma. I natt ska vi sitta ut och titta på kikorten. Ska skjutas i en skott. I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Inte kungen. Åh, vänta. Du får kasta en gång till. Så ska du bara kasta. Nej, inte så där långsamt. Nu ska du kasta mer. Oj, nära ögon. Nära du. Ska jag hoppa över repet? Darling, I hope that you'll be here when I need you the most.